Då ska vi titta här vad som händer när vi har en skärning med X-axeln. En skärning med X-axeln sker här då och det kan som sagt vara en rät linje som i det här fallet eller en kurva som skär X-axeln. Samma sak gäller här alltid. Och Vad är det som vi har här då? Jo, vid skärning med x-axeln är. Vad är det som händer här? Jo, här är y-värdet 0 Så y är lika med 0 här. Så för att lösa den här uppgiften, för att hitta skärningspunkten med x-axeln så sätter jag alltså y-värdet lika med 0 här och så får jag en ekvation som jag får lösa. Så vid skärning med x-axeln är y-värdet lika med 0 Så då sätter jag 0 är lika med minus 3x minus 2. Och så får jag lösa det där då. Så får jag addera 2 på båda sidor. Så då får jag 2 är lika med minus 3x. Och nu dividerar jag med minus 3 på båda sidor. Så får jag minus två tredjedelar är lika med x. Så där har jag x-koordinaten. Ett annat sätt att se på den här. Det är ju att addera 3 x på båda sidor. Då hade jag fått 3 x lika med minus två. Och så dividerat med tre på båda sidor. Så hade jag fått minus två tredjedelar då också. Så att det spelar ingen roll vad, hur jag gör. Jag får samma svar hela tiden. Men svar då. Skärningspunkten med x-axeln så Sen får vi skriva den här koordinaten. x-koordinaten är alltså 2 tredjedelar komma y-värdet som är noll. Så där ser den ut.